Therese Alshammar är en av tre svenska finalister ikväll här i Skandinavium. Den andra tävlingsdagen på Simvejan. Välkomna tillbaka. Guld och silver igår. Vi kan inte garantera några medaljer ikväll, men vi kan åtminstone utlova spänning. Vi har Sverige också i en lagkapsfinal på 4x200 meter frisim, där det är medalj som är den stora förhoppningen. Vi börjar med damernas final. 50 meter frisim, sprintfinalen. Therese Alshammar på bana 8 i försöken 25-63, personbästa, men en halv sekund över Linda Olofssons svenska rekord. Det här är huvudfavoriterna. Kinesiskan Li Jingji, som var OS-2 i Atlanta på den här distansen. Och på bana 4, snabbaste försöken på nytt Europarekord, 24-62, tyskan Sandra Völker, OS-3. Och på bana 5, Jenny Thompson, som representerar USA och som vann 100-metersfinalen här i Skandinavien igår. Klart för start. Sprinterdistansen alltså, 50 meter, två bassänglängder, världsrekordet 24-23. Och det är kinesiskan Li Jingji på bana 3 som har det. Kinesiskan alltså på banan nedanför den gula ledarbanan. Völker på den gula ledarbanan, Jenny Thompson på bana 5 och Therese Alshammar längst upp i bild på bana 8. Små marginaler naturligtvis. Det skiljer bara decimeter vid vändningen. Men Therese är väl sjua, möjligtvis åtta där. Och det kommer att bli en seger för Sandra Völker. Tysk seger, Therese kanske sjua. Völkers segertid 24-70. Något sämre än när hon slog Europarekordet i försöken. Men det räcker ju för att vinna VM-guld. Och Jenny Thompson är tvåa, kinesiskan, världsrekordinnehaverskan Li Jingji är trea. Alshammar slutar på sjunde plats och förbättrar tiden igen. Personbästa nu 25-54. Det är bra det. Völker 24-70, 800 delar före Thompson, kinesiskan trea och Alshammar sjua. Hur var det att simma på ytterbanan? Okej, jag fick en kallsup bara. Det är många som får kallsupa, hör du? Ja, det är inte det bästa man kan vara 50, så jag fick annars två gånger istället för en. Ska vi säga någonting om ditt hår också? Lila. Det ska vara blått, eller? Det ska matcha av baddräkten. Ja. Varför? En rolig sak. En rolig grej var jag inför VM hemmaplan. Patrik Isaksson var EM-2 på 100 meter bröstsim i december. Här på VM är det 48 simmare, 6 hit, som söker 8 finalplatser. Patrik simmar i hit 4 med blå badmössa. Kinesen Tseng hit om Patrik vinner hitet. Patrik blir tvåa, men det fanns fler som sam bra i försöken. Två hit återstod när Patrik simmat färdigt. Där har ni Patriks tid i försöken. Jag tror jag är 8, kanske delad 8. Det kan bli omsimning. Ja, det hoppas jag inte att den blir. Nej. Ja, nu hörde vi spiken säga delad 8 och då måste du simma tillsammans med den killen, va? Ja. Ja, delad 7 är vi. Ja, nu ändrar de här på tavlan. Delad 7, då är det final. Ja. Det är skönt att slippa simma om. Ja, det är inget kul alls. Gula ledarbanan, kinesen Tseng som vann Patriks hit, fuskar. Jag tyckte inte riktigt om hur kinesen simmade. Det var mycket kickar under vattnet. Men... störst av det då? Nej. Då vet man vad man kan göra i eftermiddag, för det är tydligen tillåtet. Men det får vi se vad som händer då. Du menar att det är ett regelbrott han gör det? Ja, det är helt klart. Kan man protestera mot sånt? Nej. Det är fult helt enkelt bara? Ja, jag plockar inte domarna sånt. Så då ser man ju sig, då har ni ju inte gjort något fel. Så får vi det i final så blir det lite extra kickar ikväll då? Nej, det tror jag väl inte. Det är inget kul att simma fort på det sättet. Ska du förklara det här med kickar i bröstsim? Vad är det som händer under vattnet? Ja, det är ju alltså precis som när man simmar fjärilsimmar. Man gör en delfinkick och det tillåts inte därför att det är en framåtdrivande kraft som inte tillhör simsättet. Så man får otillbörlig hjälp, fusk helt enkelt? Ja, det är jättemycket hjälp. Alltså, det höjer ju farten enormt. Vad ska man göra åt sånt? Ja, det är bara... Alltså, de som dömer simning får ju vara lite bättre pålästa och vara lite mer... ha lite mer civilkurage, även diska då och stjärnor. Därför att det är alltid stjärnorna som kommer igenom. Den här kinesen kan ju ta medalj. Ja, och då gör han det ju på ett felaktigt sätt. Alltså, domarna kan kun döma det som de ser. Kanske publiken ser någonting annat. Det vet jag inte. Menar du att domarna har full kontroll? Det hoppas jag de har, ja. Är det mycket diskussion i FINA om det här med kickar?
Det har varit det förut, men lige nu egentligen inte. Så kickandet är borta, tror du? Nej, det tror jag inte det är, men det är så förfinat tekniken, så det är mycket svårt att se. Vi har Patrik Isaksson på bana 1 i VM-finalen på 100 meter bröstsim. 24 år gammal, från Västerås, EM2 på just 100 meter i december. Och här har vi kinesen, den omdiskuterade kinesen, Cheng Qiliang. På bana 7 kommer han att simma. Han var något snabbare än Patrik i försöken. Gukov, Vitryssland, EM3. Besegrad av Patrik i Rostock i december. Finns på bana 8. Europamästaren också i VM-finalfältet. På bana 4, tysken Jens Kruppa. Snabbaste försöken är 0-0-37. Så ser han ut. På bana 2, Maiden, Storbritannien. På bana 3, Perminov, Ryssland. På bana 5, andra russen, Lupkov. Och på bana 6, Phil Rogers, Australien. Patrik alltså längst ner i bild på bana 1. Världsrekordet 59.02. Svenska rekordet 1.00.45. Patrik har det och han noterade tiden just när han blev EM2. Patrik alltså på bana 1. Bra öppning. Väldigt stark öppning. Han är nästan i ledningen efter första bassänglängden. Men kan det här hålla? Kruppa, Europamästaren, på bana 4. Omgiven av två ryssar. Utav den på bana 5 tror jag kan vara den starkaste. Lopikov. Patrik fortfarande i ledningen vid 50 meter. 27.85. Vilken öppning. Vilken öppning. Men nu tror jag att de kommer på banorna 3, 4 och 5. Patrik öppnar starkt i alla fall och han är väl ute efter inte bara ett svenskt rekord utan också att bli den första svensken under minuten. Och då gäller det att stå distansen ut. Ser bra ut. Mycket bra simning utav Patrik Isaksson. Fortfarande i en knapp ledning. Nu är det bara 10 meter kvar snart. Ska han hålla på ytterbanan? Nu kommer Europamästaren Kruppa, nu kommer ryssarna. Men Patrik är med och slår som segern och kommer medaljerna. Och han vinner! Patrik Isaksson vinner! Och inte bara det. Han är under minuten. 59.99. Fantastiskt. Han tog ledningen direkt och han höll. Segermarginalen är 0,06 sekund. Europa tvåan är världsmästare. Och kinesen kan fortsätta med sin fjärilsims liknande kick. Det räcker ändå inte när Isaksson är i form. Det här var sensationellt. Otroligt sensationellt. En historisk svensk simseger. Första svensk under minuten. I Skandinavien. I detta VM. Ja, Patrik, det här var ju fantastiskt. Ja, det var kul. Det kändes bra hela vägen. Efter allt snack vi hade, du och jag, om benkickar och grejer, ja. Var det du som visade vägen? Ja, det kändes helt perfekt här på kvällen. Jag blev nästan inte ens trött på slutet. Det var helt underbart bara. Du gick ut stenhårt, 27.85. Ja, det är bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Nytt svenskt rekord, var över en halv sekund eller något sånt? Ja. Vet du vad du har för sluttid? 59.95 eller så, va? 59.99 tror jag. Men det är under minuten? Ja, klart under. Aldrig summit fortare. Vi måste dra till prisutdelning. Okej, okay. Prisutdelning. Okej, okay, lycka till. Det här är VM-tävlingarnas största sensation hittills. Isakssons seger på 100 meter bröstsim. Alla finalisterna under 1.01, men bara en av dem under minuten, nämligen Patrik från Västerås, 59.99, 600 delar före Lopukov, Ryssland, och 1900 del sekund före Europamästaren Kruppa, Tyskland. Patrik Isaksson på väg till sin första riktigt stora presskonferens. Det är bara att kliva upp här eller?
ett av de bästa lopp jag gjort någonsin. Det kändes bra från första armtag. Jag såg bara två engelsman. Han försvann direkt i starten. Och jag tryckte på så hårt jag kunde från början och hoppades på att det skulle hålla hela vägen. Andra 25an, då hörde jag dem börja skrika mer och mer. Och när jag kom upp efter tredje, då hörde jag att spiken började skrika ännu mer och publiken var väldigt högljudd. Och då var det bara att köra på, för då visste jag att då låg jag bra till. Jag försökte göra mitt eget lopp. Och sen, om det kommer någon i närheten av mig, så tänkte jag försöka fighta ner dem. Ja, det var ju skönt att jag slapp en omsinning i alla fall. Och ja, styrketräningen, den sköt jag helt själv. Jag kör samma program här hemma som jag kört i USA. Och det har gett mig en bra styrkeutveckling. När jag kör som hårdast, då blir det väl nästan 2,5 timme, 3 gånger i veckan. Sen tillkommer ju då viss styrketräning de andra dagarna i vattnet då. Meter frisim, Johanna Sjöberg på bana 3 nerifrån en bild i gul badmössa. Går sitt hit mot världens bästa Claudia Poll, Costa Rica, på den gula ledarbanan. Och Johanna hänger på Poll bra hela loppet faktiskt. Johanna simmar in som trea i heatet och roligast av allt slår nytt svenskt rekord, 1:58,85. Ger henne en sjätteplats totalt i försöken. Ska hon nå medalj måste hon nog slå svenska rekordet även i finalen. Ja, jag har ju aldrig, man säger, siktat på medalj på 200 frisim kanske, men klart, man kan ju börja kolla nu mot medalj, men alltså det behövs ytterligare någon sekund till för att få medalj. Claudia Poll är favorit på nästa final, 200 meter frisim. Världsrekordinnehaverskan, olympisk mästarinna dessutom, i sällskap i denna final med bland andra Slovakiens Martina Moravkova och Kinas Wang Luna. Vi har 2 kinesiskor i finalen. Ni ser dem på bana 3 och bana 6. Men på bana 7 ser vi Johanna Sjöberg som nu också har det svenska rekordet på den här distansen. Fjärilsims specialisten Johanna, som är väldigt uppe också på frisimsdistanserna, framförallt 100 och 200 meter. 1:58,85 i försöken. Det var sjätte tid till final det. Claudia Poll här i bild hade 1:57,90. Och hon har världsrekordet, och det är ännu bättre. 1:55,42. Regerande världsmästarinna är hon också. Vann i Rio 1995. Johanna på bana 7. Näst längst upp i bild. Lätt igenkännbar i den hela baddräkten. På bana 1, Rumäniens Dobrescu. På bana 2, tyskan Schulte. Kinesiskan Nian Yu. På bana 3, Claudia Poll, Costa Rica. På bana 4, Morakova. Bana 5, Bang Kina. På bana 6 och Johanna på bana 7. Vad är du ute och gör nu? Du drar upp tempot. En stark öppning av Johanna, jämsides med Claudia Poll, vid 50 meter. Och Schulte antecknades först i denna vändning. Tyskan på bana 2, man tar ju tiden där på fötterna. Här i den här bilden har vi Johanna till vänster. Bana 7, andra banan från vänster. Bra med fortfarande. Hon slog det svenska rekordet idag, så hade hon 58,5 i 100 meter. Gick ut lite långsammare än igår i lagkapsfinalen när Sverige med Johanna i laget vann silver. Sjöberg nu, en halv sekund efter, 56,57 säger vi. Det är en betydligt hårdare öppningstakt än idag. 1,5 sekund snabbare för Johanna. Hur långt ska det här räcka? Claudia Poll i en ganska markant ledning nu på den gula ledarbanan. Johanna kan möjligtvis vara 4 vid den här vändningen som är 150 meter. Ja, Poll före Moravkova på tredje plats. Nian, kinesiskan på bana 3. Johanna tappade lite grann efter den vändningen.
och passeras nu av kinesiskan på bana 6, Wang. Johannas öppningsfart var nog lite väl tuff. En bassänglängd kvar för Claudia Poll som kommer att försvara sitt VM-guld på distansen. Det är tufft om silvermedaljerna, eller medaljen rättare sagt. Nian, Kina är väl närmast den och Johanna nu nere på en femte plats. Claudia Poll, bra segertid, 1.54.17. 1.54.17, nytt världsrekord. Och Johanna i mål, trött på 1.57.89. Nytt svenskt rekord. Vilket lopp. Och Claudia Poll springer upp ur bassängen. Vad ska hon ta vägen? Har hon fortfarande bråttom? Nytt världsrekord. Claudia Poll. Hon letar efter någon. Är det publiken så är de där. 5000 ungefär. Johanna lite i skymundan på en delad femte plats. Det är mycket bra. Och framförallt tiden. Johannas nya svenska rekord. Sekunden bättre idag på förmiddagen. 1.57.89. Det där är Claudia Polls tränare. Nästan en hel sekund putsar du det svenska rekordet med. Det är mycket i simning. Det är mycket, ja. Det känns väldigt bra. Jag öppnar nog lite väl hårt. För jag blir ganska så trött i slutet. Liksom lite väl så. Men det var ett försök i alla fall. Men det var ju en väldigt bra tid. Från förmiddagens försök 4x200 meter frisim herrar. Av de här fyra är det bara Anders Holmert som är given i laget. Anders Forsberg, Petter Lind, Tobias Marklund kämpar om en plats. Lasse Frölander och Anders Lybring sparas till kvällens final. Och Sverige har inga som helst problem att gå till final. Petter Lind simmar bäst av utmanarna. Får han simma finalen? Sen kommer vi kolla lite på växlingstider och sånt. Så är själva simtiden då som räknas. Men vi får se. Det blir jag eller Marklund skulle jag tro. Inspirerande där att gå mot Australien. Nej, det var skitbra kul faktiskt. Det kändes skitbra simning med, så det skulle bli kul om man får simma ikväll här. Hur gör ni nu? Sätter ni er med Hans Kronak nu och går igenom loppet? Ja, det gör vi nog, men sen ser det upp till dagen då vi sätter ihop laget till ikväll. Vad gör du då? När får du besked tror du? Nej, det får jag nog om några timmar. Ja, vi har en laguppställning som kommer att överraska både åskådare och publik. Vi startar med Anders Lybring. Och så långt är det inte så märkligt. Anders Holmer simmar tvåa. Lars Frölander simmar trea. Och sen kommer den stora bomben. Fredrik Letzler kör spiken. Så de här tre killarna som Sam försöker om en plats, de försvann allihop? De gjorde det. Varför det? Deras tider var inte riktigt i den, av den kvaliteten som gör att vi kan vara med och slåss om guldet. Fredrik Letzler är en vild chansning. Han har inte simmat i landslagets 4x2 sedan 1991. Men han är ju i form på 100 meter frisim. Du är lite känd för dina vilda chansningar om vi ser bakåt i mästerskap. Jo, kallar det gärna chansningar, men de har ju gått hem ju. Så tredje gången gilt kanske blir ett guld då. De har blivit silver i OS 2 gånger. Det svenska finallaget på 4x200 meter frisim. Lybring, Holmert, Frölander och Letzler alltså. Klart för start. Vi har Danmark på bana 1. Vi har USA på bana 2. Australien bana 3. Tyskland på den gula ledarbanan. Storbritannien bana 5. Sverige alltså bana 6. Brasilien bana 7 och Nya Zeeland bana 8. Världsrekordet är 7.05.17. Det svenska rekordet 7.05.92. Det är mycket möjligt att vi får se ett par nya rekord i det här loppet. För Sverige alltså på den första sträckan, Anders Lybring. Killen som simmade slutsträckan när Sverige tog OS-silver just på den här lagkappen 4x200 meter frisim i Atlanta förra sommaren. Och han öppnar ju som vi ser starkt. Han tar ledningen direkt efter 50 meter. Lybring, det är 200 meter. Lugn och fin nu. Lite besviken efter sista platsen individuellt på 200 meter igår. Den första VM-dagen här i Skandinavien. Personbästa 1.57.35. Ska naturligtvis gå ner mot 1.47 här för att Sverige ska få en bra start. Taktiken är att vara med där uppe, helst i ledningen, och se till att Tyskland och Storbritannien inte får hej. Australien på bana 3. Michael Klim. Ni vet han som länge var etta på 104 igår. Innan Frölander vann och Klim blev tre. Mycket duktig frisimmare. Australien alltså bana 3.
Knappt före Sverige och Lybring efter 150 meter. Ja, Nya Zeeland är bra med. Det är inte underligt för Trent Bray simmar för Nya Zeeland. VM-2 på just 200 meter. Australien före Nya Zeeland och Lybring får inte tappa för mycket nu. Vi har på andra sträckan Holmertz. Det är meningen att Holmertz ska föra upp Sverige i en tät position. Men nu ökar avståndet. Lite oroväckande. Tack vare Klim. Australien i ledningen och Sverige är femma efter den första sträckan. Men bra tid för Lybring i alla fall. 1.47.11. Det är personbästa. Mycket mer kan man inte begära. Utav VM-debutanten Anders Lybring. Lyran kallar. För Australien nu på bana 3. Grant Hackett. Han var VM-3 på 400 meter tidigare ikväll. Och Holmertz redan uppe på en andra plats. Det där gick snabbt. Typiskt Anders Holmertz. I sitt sista stora internationella mästerskap. På andra sträckan, precis som på OS. Australiens ledning har krympt rejält. Tack vare Holmertz, men bra med det också Tyskland på den gula ledarbanan och Storbritannien på bana 5 mellan Tyskland och Sverige. Holmertz i närby. 300 meter där. Australien, Hackett. Sverige, Holmertz. Storbritannien, Andrew Clayton. Och för Tyskland, Christian Keller. Det är två divisioner i finalen. Det är fyra nationer i kamp om de tre medaljerna. Det är uppenbart redan nu. Men då är vi inte halvvägs än så länge. Bara en halv sekund nu mellan Australien och Sverige. Holmers har ju summit den här distansen. Otroligt snabbt. 1.44,5. Bara två simmare har summit 200 meter frisim på 25 meters bana snabbare än Holmers. Ja, nu ökar det igen. Ajajaj. Hackett gör en strålande simning. Australien i ledningen, halvvägs in i loppet. Och Holmertz, ja, fyra nu. Tappar ganska mycket där på slutet. Växlar jämsides med Tyskland och Storbritannien. Frölander nu på den tredje sträckan. För Australien, Kirby. Och tiden på Holmertz, 1.46,4. Ja, ungefär som väntat. Han gör sitt jobb, Holmertz. Mycket stark simning av Hackett. 1.45,6 med en flygande start. Frölander börjar bra också, precis som Holmertz. Och jagar nu William Kirby. För Tyskland, Tröger. För Storbritannien, Stevens. Med tanke på att vi har Letzler på den sista sträckan. Chansningen, risktagandet Letzler. Så måste Frölander ge Letzler åtminstone ett par, tre, helst fyra meters ledning. Så att Letzler, 100 meter simmaren, kan stå distansen nu. Australien imponerar. Det här går snabbt. Det här kan bli nytt världsrekord. Landet drar ifrån tysken och britten. Är han uppe jämsides med Kirby nu? Ja, det är nästan. Strålande simning av Frölander. Skiljer en halv meter, kanske en meter. Nej, en halv meter bara. Kirby och Frölander nästan jämsides. 600 meter nu. Och nu skiljer bara fyra tiondelar. Nu har Australien Matthew Dunn. Mycket duktig frisimmare. Och Sverige har alltså Fredrik Letzler, som inte har summit en lagkapp för unga 200 meter frisim sedan i början på 90-talet. Han är ju sprintsimmare, duktig på 50 och framförallt på 100 meter. Trångt i bassängen nu. Svenska avståndet till Tyskland och Storbritannien, 4, kanske 5 meter. Tack vare Frölanders simning. 1.44,09. Imponerande. Frölander simmar alltså sin sträcka, 2 sekunder och mer därtill. Snabbare än Holmertz. Makalöst. Vad kan Letzler göra? Nu gäller att hålla positionen. Jag tror inte han kan jaga i fatt och klara Matthew Dunn.
som vann VM-guld på 400 meter medley igår. Utan Letzle måste hålla tysken på den gula ledarbanan och britten på bana 5 efter sig. Det är Lars Konrad för Tyskland. Det är James Salter för Storbritannien. Konrad, mycket duktig frisimmare. Trea på 200 meter individuellt igår. Australien, Sverige, Tyskland, Storbritannien. Nu gäller det. Världsrekordet är i fara. Definitivt. Och Letzle silverplats är väl också i fara. Konrad närmar sig. Och Salter också. Vi kommer att få ett nytt världsrekord. En segertid över 7 minuter. Och Letzle då? Håller du silverplatsen? Klarar du tysken? Klarar du britten? Australien vinner och Letzle klarar silverplatsen. Jajamensan. Det är ett nytt svenskt rekord. Och det är också ett nytt världsrekord. Australien vinner och gör det på 7.02.74. Och tack vare Letzle, som gratuleras här utav Lybring, Frölander och Holmertz, så är Sverige silvermedaljörer. Nya svenska rekordet är 7.05.92. Det där är Frölander. Lasse Frölander, snabbast i det svenska laget. Men Sverige kunde naturligtvis inte hota Australien, som gör ett imponerande lopp. Marginalen mellan Sverige och Tyskland på bronsplatsen är 2/10. Ja, fan. Jag är knappt så jag orkar prata. Jag är så jävla trött. Då. Det är fruktansvärt. Jag har aldrig varit så här trött. Men det... Australien var för bra, men du höll de andra bakom. Det var viktigast. Ja, det är fruktansvärt skönt det här. Alltså, det är klart överlägset bästa jag någonsin varit med om. Är du lika överraskad när du fick reda på att Fredrik, du ska simma sista sträckan? Ja, jag blev nästan lite rädd, men... Vi ska vara nöjda med den här insatsen, helt klart. Vi slår nytt svenskt rekord och det... Alla... Vi var nära gamla världsrekordet, så bra var det. Ja, vi siktade faktiskt mot det, men i och för sig räckte det inte. Men om de slår det med 3 sekunder så har inte vi en chans i alla fall. Så vi får vara nöjda med detta. Det var en rysare, verkligen. Australien såg oförskämt fräscha ut. Ja, jo, vi hade ju egentligen inte en chans där, va. Men sådär, vi slår ju svenskt rekord, va, och de slår världsrekord. Då, nej, vi får ju vara nöjda med det där, va? Nej, jag är inte besviken alls. Jag är glad att vi kom tvåa. Ett guld och nu har du ett silver. Vad blir det mer? Vi får se. Ikväll fick vi också se att tyskan Sandra Völker var snabbast på 100 meter ryggsim. Men segerglädjen tog slut efter ett par minuter. Völker blev diskvalificerad för att ha summit längre än 15 meter under vattnet direkt efter starten. Kvällens mest oförglömliga minne är givetvis minutsimningen. Patrik Isaksson på 100 meter bröstsim. En sensationell VM-seger.